Eddie Medusa, vem är du? Världens vackraste man. Nästan Broman då förstås. Ja visst. Ja. Du är lite hemlig så där, man har aldrig sett dig på bild någon gång. Nej, men nu ser ni ju mig. Ser ni hur vacker jag är? Om jag har fattat det rätt så har du hållit på i ganska många år. Ja, ända sedan jag började. Jaså, minsann. Men vi presenterar honom under rubriken Nya ansikte, för vi tycker verkligen att han kan behöva ett. Ja, jodå, ja, jodå, det är roligt, ja. Och man kan ju inte få ett nytt ansikte på en gång, så vi tar väl och börjar med... Hakan! Ja! Yeah.